Innan vi kör igång så vill jag att alla blundar. Och vissa kanske gör det, vissa kanske inte. Men se till att blunda. Föreställ er en person på ditt företag som är helt fantastisk. En riktigt, riktigt grym rekrytering. Nästan facit till den person som ni ska rekrytera på de kommande tillfällena. Tänk på den personens egenskaper, färdigheter. Tänk på hur personen ser ut, hur den beter sig. Nu kan ni öppna upp ögonen. Det här är vad vi kallar hiring success i dagens talangekonomi. Men faktum är att, du ska se, marknaden ser inte ut så här. När hela 86% av de mest kvalificerade kandidaterna sitter på jobb idag. Det är alltså ni som sitter här. Eller när 42%, nästan hälften, är oroliga över att de ens kommer hitta kandidaterna de behöver. Det här är talangekonomi vi lever i. Där företag konkurrerar om talangerna lika mycket som man konkurrerar om sina kunder och investerare. Så här var det inte förut. Men vi lägger bort det åt sidan och fokuserar på dig istället. Dig som blundade. Låt oss skräddarsy ditt jobb istället. Låt oss hitta ett jobb som passar dina färdigheter, dina kunskaper, det du känner dig behövt både idag och över tid. Låt oss hitta den perfekta matchningen för just dig. Precis. Men faktum är att både företag och kandidater idag använder väldigt gamla verktyg. Manuella processer som många andra branscher har. Långa ansökningsförfaranden. Och alldeles för lite data. Och den här datan som vi då har, det lilla data som vi har i den här rekryteringsprocessen, tar vi beslut på. Och besluten tas av människor som dig och mig. Vi tar de här besluten med vår rationella sida av hjärnan. Något som kallas unconscious bias. Och det här är inte så ovanligt. För oftast dömer vi människor på bara millisekunder när vi träffar dem. Ni dömer mig precis här, samtidigt som jag dömer er. Och det här är helt vanligt. Men det här gör också att vi faktiskt tappar väldigt många nyanställda. En av tre nyanställda slutar inom 6 månader. Vilket är helt sjukt. När en felrekrytering kan kosta så mycket som 700 000 kronor för företag. Det är otroligt mycket pengar som försvinner. Ska vi se. Jag och mitt team på bara några få man i Lilla Västerås började början av 2017 att kolla närmare på det här. Vad är det som gör den perfekta matchningen mellan företag och kandidater? Finns det någon facit i det här? Efter en stor mängd data så började vi se att okej, det var personens färdigheter, det är personens egenskaper och yrkesval som avgjorde oftast om man passade ett jobb. Och det är där vi börjar liksom djupdyka i ämnet. Idag så har våra algoritmer och datan som vi har jobbat med 4,5 miljoner relationer mellan de här färdigheterna, egenskaperna och yrken. Det här hjälper oss att förstå till exempel att programmeringsspråket React är närliggande React Native eller att en person som kan Word också kan Excel eller något liknande och mycket, mycket mer än så. Men även vi har lite utmaningar och utmaningen som vi står inför varje dag är datan, datainflödet. Vi tar vara på data från både Arbetsförmedlingen, våra kunder, våra utvecklare, våra kandidater. Men oftast kan den här datan vara behandlad. För den kommer ju någonstans ifrån. Det finns ju personer som har suttit med den här typen av rekrytering och gjort de här rekryteringarna tidigare. Och därför kan man då få ett likadant utfall. Och det här brottas vi dagligen med faktiskt, som är extremt svårt. Men förutom det här och trots den här då utfallet så har vi kunnat förmedla 150 jobb på bara 3 månader. Och det mest spännande i det här är inte de här 150 personerna som har jobbet idag utan det är hur länge de kommer vara kvar över tid. Och det är där vi mäter vår framgång. Men vi vet också att rekryteringsbranschens största problem inte bara är själva matchningen. Utan i en värld där jag ser att många till exempel har suttit med telefoner och datorer så sitter man och man är uppkopplad. Man tar information, man delar med sig information så det blir allt svårare för rekryterare att synas och höras för att få de här talangerna att ens se din annons. Därför kommer vi tillsammans med 150 stycken annonseringssidor att lansera Wopify Market. Så att du kan publicera din annons från oss till alla andra och få live data på vilka platser som ens presterar. Så att du kan släcka de platser som inte ger dig någonting. Och öka budgeten på de platser som faktiskt gör. Vi kommer även gå upp med våra branschkollegor att lansera AppShop. Där vi samlar så mycket verktyg som det bara går på en och samma plattform. Så att du blir allt smartare i din rekrytering och kan ta mer datadrivna
beslut. Men det bästa av allt, vi tänker göra det här till en tiondel av kostnaden. För vi tror att bygga team ska inte bara vara en sak för Fortune 500 companies. Utan det här är något som berör oss som är små och oss som är stora. Det händer ju väldigt mycket i den här branschen och det händer väldigt mycket i andra branscher som vi ser. Och vi är extremt glada över att vara en del av den. Vi kommer göra allt vi kan för att förbättra matchningen dag efter dag. Och för att du ska kunna rekrytera den här fantastiska personen som ni tänkte på i början, gång på gång, året om. Och känna en känsla av hiring success. Tack så mycket. Det gick snabbare än... Ja, det måste jag säga. Ja, jag tror du jobbar jag in lite stressad, tid åt att... oss. Ja, det är ingen fara. Vet du vad? Jag tänkte höra med dig medan vi väntar på nästa talare. Vad är nästa steg för Wopify? Hur kommer ni att jobba vidare med era algoritmer? Precis. Vårt nästa steg är att börja mäta fler parametrar. Till exempel personens drivkraft, vilken chef man ska jobba på. Vi kommer även börja validera vilka färdigheter man har. För ofta så det vet vi kanske om, att vi män är lite vi skryter mycket mer om oss och våra färdigheter och oftast överdriver dem än kvinnor gör. Och det här har vi märkt i vår data, att man tar i lite mer. Och vi vill gärna att vi ska verifiera de här färdigheterna, egenskaperna och talangerna som man har. Så det blir liksom vårt nästa steg. Och börja mäta drivkrafter, börja mäta företagskulturer. Så att man verkligen klaffar i den företagskultur man blir anställd hos. Och där, det är extremt svårt, så det jobbar vi på idag. Intressant. Vi tackar dig så jättemycket för att du var med dig. Och så tackar vi för att du jobbade in lite lunchrest åt oss. Ingen fara.